في المسبح. I simhallen. I simhallen. الطقس حار اليوم. Idag är det hett. Idag är det hett. لنذهب إلى المسبح. Ska vi gå till simhallen? Ska vi gå till simhallen? لديك رغبة في السباحة؟ Har du lust att gå och simma? Har du lust att gå och simma? هل لديك منشفة؟ Har du en handduk? Har du en handduk? هل لديك لباس سباحة؟ Har du badbyxor? Har du badbyxor? هل لديك ثوب السباحة؟ Har du en baddräkt? Har du en baddräkt? أيمكنك السباحة؟ Kan du simma? Kan du simma? أيمكنك الغطس؟ Kan du dyka? Kan du dyka? أيمكنك القفز في الماء؟ Kan du hoppa i vattnet? Kan du hoppa i vattnet? أين الدش؟ Var är duschen? Var är duschen? أين غرفة تبديل الثياب؟ Var är omklädningshytterna? Var är omklädningshytterna? أين نظارة السباحة؟ Var är simglasögonen? Var är simglasögonen? هل الماء عميق؟ Är vattnet djupt? Är vattnet djupt? هل الماء نظيف؟ Är vattnet rent? Är vattnet rent? هل الماء دافئ؟ Är vattnet varmt? Är vattnet varmt? إنني أبرد. Jag fryser. Jag fryser. الماء بارد جدا. Vattnet är för kallt. Vattnet är för kallt. الآن سأخرج من الماء. Jag går upp ur vattnet nu. Jag går upp ur vattnet nu.